Noll HLR-beslut är jätteviktiga och kan vara väldigt svåra. Jag vill hjälpa dig så att det blir så rätt och så bra som möjligt. Jag heter Björn Ek, jag är akutläkare i Lund och jag ska tala om juridiken bakom behandlingsbegränsningar. Och då framför allt noll HLR för enkelhetens skull. Då kör vi igång. Föreställ dig att du är en vikarierande underläkare på en avdelning någonstans i Sverige. Du sitter och rondar tillsammans med överläkare från Goldensnorr och ST-läkare Streberman. Alla har fått kaffe, ni har gott om vårdplatser och stämningen är mycket god. När ni börjar diskutera den gamla 75-åriga damen Johanna så läggs dock sordin på stämningen. En CT har visat att hon har en spridd malignitet som troligtvis är inoperabel. Patienten är informerad om fynden. Överläkaren och ST-läkaren är lite stressade för de har mottagning efter lunch. Så att de ber dig att kontakta onkologen och kirurgen samt att skriva in ett noll-HLR-beslut i journalen. Överläkaren och ST-läkaren försvinner från avdelningen och du lämnas ensam att kontemplera livets förgänglighet. Plötsligt slår det dig. Kan man verkligen bara skriva in noll-HLR i journalen hur som helst? Finns det inga lagar och förordningar som reglerar hur ett sånt beslut ska tas? Bara lugn. Självklart finns det det. Och det är mycket detaljerat beskrivet i Socialstyrelsens författningssamling 2011:7. Och nu vill jag utfärda en liten triggervarning. För att nu kommer jag att slänga upp en hel del lagtexter på den här skärmen. Och då finns det ju en liten risk att era själar imploderar. Eller att ni i alla fall somnar om jag läser dem. Så att vad vi ska göra är att när det kommer upp en lagtext så gör jag en liten rörelse så här. Och då pausar ni och läser den. Och sen så diskuterar jag den efteråt. Om ni inte orkar läsa den så kommer jag ändå diskutera den ganska detaljerat. Är ni med? Ja, men då kör vi väl igång då. Här kommer paragraf 1. Just det, det var kapitel 3, paragraf 1, Socialstyrelsens författningssamling 2011:7. Och ja, det är inget konstigt med den. Här hänvisar det såklart till patientsäkerhetslagen och det är ju grundpelaren i all den sjukvård vi bedriver. Va? Vetenskap, beprövad erfarenhet, respekt för patienten och samråd. Det är inget konstigt med det här, det gäller självklart även vid ett noll-HLR-beslut. Så vi hoppar vidare till paragraf nummer 2. Nu blir det lite mer intressant för här kommer två frågor. Den fasta vårdkontakten är den första frågan. Och då frågar man sig ju, vem är det? Vad är det? Hur får jag tag på den här personen? Och vill man förkovra sig i vad den fasta vårdkontakten är, ja då kan man googla och läsa på Socialstyrelsens folder fast vårdkontakt när, var och hur. Men detta finns även beskrivet lite på ett enklare sätt just i det här fallet. Och det är i samma författningssamling kapitel 2, paragraf 3. Och där står det tydligt att verksamhetschefen ska ansvara för att det för patient med ett livshotande tillstånd ska utses en legitimerad läkare som fast vårdkontakt. Sen har vi då även såklart kapitel 3, paragraf 4 i samma författningssamling. Och där står det att om det inte finns någon fast vårdkontakt utsänd för patienten ska någon annan legitimerad läkare som deltar i patientens vård tillämpa bestämmelserna i detta kapitel. Det vill säga du, jajamensan, du, förutsatt att du är legitimerad såklart. Och då tar vi helt enkelt lite frequently asked questions här. Och första frågan brukar vara, hej Björn, jag är underläkare och jag har ingen legitimation. Får jag ändå ta ett noll-HLR-beslut? Nej, det får du inte. Men jag har ju tagit ett noll-HLR-beslut massa gånger. Ja, det är möjligt. Men det är fel. Du får såklart dokumentera beslutet. Alltså då får man ju skriva att läkare Andersson har talat med läkare Nilsson och kommit fram till att det ska vara inte bara HLR på patienten. Men man får inte ta beslutet själv. Nästa fråga är, men det brukar ju, står det ju ingenting om att måste vara en läkare man diskuterar med. Det står bara en legitimerad person. Och det är alldeles riktigt. En sjuksköterska, legitimerad sjuksköterska som deltar i patientens vård kan man givetvis också diskutera med. Jag vet inte om man kan diskutera med legitimerade dietister eller liknande. Det får undersökas mera. Men gott, då så. Då vet vi vem som får ta beslutet.
Nu är det dags att hoppa ner till kapitel 3, paragraf 3 och se hur man tar det. Är ni med? Jajamensan, ni har alldeles rätt. Det står ska. Det står inte bör, det står inte kan. Det finns alltså inga undantag. Det ska dokumenteras vid varje 0HLR-beslut. Detta innebär alltså att man måste dokumentera vad patienten och anhöriga har för inställning till HLR. Och har man inte kunnat prata med dem, ja då måste man skriva varför man inte har kunnat prata med dem. Så att man måste sätta sig och prata med patient och anhöriga om detta. Man behöver dock inte ha samma åsikt som patient och som anhöriga. Och ja, man behöver faktiskt inte ens ha samma åsikt som den legitimerade kollegan som man har samrått med. Men det måste dokumenteras. Och dokumenteras om man inte har gjort det. Och varför? Gott, vi fortsätter. Men det här går ju inte. Så här kan man ju inte jobba. Det har man ju inte tid med. Det funkar ju inte. Ja, jag har hört de här kommentarerna angående det här så väldigt många gånger. Men det hjälps inte. Oavsett om du har 17 patienter som väntar, 2 trauman och ett sepsislarm på väg in. Om du vill stå på akuten och vill ta ett 0HLR-beslut så måste du göra så här i alla fall. Det här är inte rekommendationer. Det är juridiskt bindande skrifter. Och jag känner att lagen är lite gjord för att du inte ska kunna vara nonchalant. Och att detta inte ska vara ett lättvindigt beslut. Följer du inte det här, alltså struntar du i de här lagtexterna. Sannolikheten att någonting händer, att du åker dit för det, blir straffad för det, det är otroligt liten. Då är det mellan dig och ditt samvete. Men om du nu skulle vara så att du blir anmäld för det här. Ja, då kommer du få ett brev ifrån några som har otroligt lite förståelse för att du har det stressigt på jobbet. Och det är IVO. Och i detta fall kritiserades bara läkaren och inte systemet. Nu har vi kommit till slutet av föreläsningen och jag vill ställa en fråga till er. Var är egentligen det bästa stället att ta ett 0HLR-beslut? Nu när ni vet om det här. Är det på akuten? Ja, kanske det. Är det på mottagningen 3 månader tidigare? Ja, kanske det. Är det på avdelningen dagen efter? Möjligt. Är det under pågående hjärtstopp? Ja, kanske det. Fundera på det här och diskutera med varandra. Tack för mig.